Tack också för att jag får vara med på Bioinnovationsårskonferens. Vilka intressanta projekt och presentationer. Man blir helt fascinerad över allt som pågår. Tänk vad man kan göra av ett litet träd. Det är helt fascinerande. Jag ska nu presentera ett annat projekt, ett spännande projekt där fotboll och miljö står i fokus. Nu ska vi se om jag kan få till en bildbyte här. Sådär ja. Idén bakom projektet BioPitch, det är att hitta en lösning på en samhällsutmaning. Som ni alla vet, plast är ett stort miljöproblem. Men vad som kanske inte alla känner till är att vi lägger ut över 50 ton plast på en fullstor konstgräsplan i form av något som vi kallar ifyllnadsmaterial. Så vår projektidé går ut på att utveckla och producera ett fossilfritt nedbrytbart ifyllnadsmaterial för konstgräsplaner med råvara från svensk skog. Laguppställningen för att klara av det här projektet ser ut så här. Sveaskog, duktiga på skog såklart. Renkom som ni hörde alldeles nyss. Experter på lignin. Rice, världsmästare på forskning. Sports Labs, ett FIFA-ackrediterat testinstitut som testar alla typer av idrottsytor. Stockholms fotbollsförbund, ett stort förbund inom idrott. Vi har över 5000 ungdomslag i vår verksamhet. Solna stad, Stockholms stad och Karlstad är med som anläggningsägare och duktiga på drift, underhåll och fotbollsytor. Varför lägger man då ut 50 ton plast på en konstgräsplan? Det kan man undra. Jo, det gör man för att skapa egenskaper som liknar naturgräs. Man vill ha spelegenskaper och säkerhetsegenskaper för spelarna. När man springer på en fotbollsyta så sätter man i dobbar, man vrider på foten, man tar fart, man bromsar, man glidtacklas. Bollen ska rulla, bollen ska studsa och det ska ske på ungefär på samma sätt på alla fotbollsytor runt om i världen. För att förstå hur ett konstgrässystem uppbyggt så har jag tagit med den här bilden. Här ser ni generellt hur ett system ser ut och där ser ni då i botten så lägger man en padd som en sviktpadd, en dämpning för att det ska vara skönt att springa på den här ytan. I konstgrässystemets botten lägger man sand för att få stabilitet i systemet, till exempel om man ska skotta den här ytan så att det ligger kvar, att inte mattan flyttar på sig. Och på toppen av det då lägger man detta ifyllnadsmaterial som även på engelska man säger performance material. Man försöker skapa en funktion här då som ska likna naturligt gräs. Man kan se här till exempelvis om man har ett gräs som är 40 mm så lägger man ungefär 15 mm sand och 15 mm ifyllnadsmaterial. Och på en fullstor yta som är då ungefär 7000 kvadratmeter med 15 mm ifyllnadsmaterial så förstår ni det blir stora volymer. Och det är då man kommer upp till dessa mängder ton som vi pratar om. Problemet med ifyllnadsmaterialet idag, fossilbaserat, är att det då klassas som mikroplast. BioPirs lösning för att skapa en hållbar fotboll, det är att ta fram ett biobaserat ifyllningsmaterial. Ett material som är 100% fossilfritt. Det ska vara slitstarkt på fotbollsplanen, men samtidigt nedbrytbart i naturen. Just det. Det är ju just det då som är problemet. Det ska alltså vara slitstarkt på planen. Dagens material klarar ungefär 8 till 10 år livslängd. Det material vi nu tar fram, biobaserat material, det ska vara nedbrytbart i naturen. Så helst ska det brytas ner så snabbt som det bara går. Och det är en av de tekniska utmaningar vi har i det här projektet. En annan är att skapa ett 100% fossilfritt material. I vår blandning här så har vi skogsråvara, lignin och ett bindemedel. Idag finns det inte tillgång till bindemedel, biobaserade bindemedel i den mängd som krävs för en fullskalig produktion. Men det pågår även forskning och utveckling på den sidan. Vårt material ska möta FIFA spel- och säkerhetskrav. Det ställs höga krav på materialen på alla möjliga sätt.
både spelmässigt, säkerhetsmässigt och hållbarhetsmässigt. Och de ska också fungera i olika klimat. Det ska fungera lika bra i Luleå, Piteå och Vilhelmina som det fungerar nere i Barcelona och i Malaga. Och såklart, det ska accepteras av spelarna. Gör vi ett material som inte spelarna tycker om att springa och spela fotboll på, så fungerar det inte ändå. Kommersiella utmaningar som vi ser, det kommer många nya material nu. Och det finns till och med system med ifyllnadsfria. Där man inte ens använder ifyllnadsmaterial, utan man använder en form av krullgräs i botten som ska liknas vid ifyllnadsmaterialet. Prissättningen blir en viktig del. Idag kan man se att priserna är rätt högt satta på ingångsråvarorna. Det är nya produktionsmetoder, det är transport och så vidare. Här gäller det att man håller tunga rätt i mun och sätter ett marknadsmässigt bra pris för att kunna konkurrera. Vi ska också uppfylla miljökrav, både dagens och morgondagens. Dagens är inte helt kristallklara ens, och morgondagens desto mindre. Bland annat nedbrytbarheten, som är en stor fråga just nu. Hur snabbt ska ett sådant här biomaterial brytas ner? Pågår en diskussion just nu på europeisk nivå. EU kommer att ta ett beslut troligtvis nästa år hur man ska se på det här. Och som vi alla väntar på med stor spänning. Affärsmässigt är också det här en bra idé såklart. Vi räknar med en intäkt på cirka 1,5 miljoner per plan för vårt material. Och med Renkoms produktionskapacitet som den ser ut idag av Renault, så skulle vi kunna tillverka ungefär, eller lägga material på ungefär 100 fullstora konstgräsplaner, vilket skulle alltså ge en affär på över 100 miljoner svenska kronor. Vad händer i projektet nu och framåt? Ja, vi testar just nu med sågspån. Vi blandar alltså sågspån med lignin och bindemedel. Och just i denna stund så kör vi en körning ner i Tyskland för att se vad det ger. Om det går bra så åker vi sedan vidare till Skottland för en test på ett labb och gör alla tester som FIFA kräver. Om det också går bra så kommer vi att lägga ut materialet i början på nästa år på två fotbollsplaner, en i Stockholm och en i Solna, för att testa det här i verklig miljö. Vi har tidigare också testat med grot, grenar och kvistar från skogen och material därifrån. Det har visat sig gå alldeles utmärkt, men vi tror kanske att sågspånen är enklare eftersom den är mer definierad och det är lättare att få tag på i dagsläget. Så det är ungefär vad som händer i projektet BioPitch och vad jag tänkte berätta om. Och vi hoppas såklart att vi ska få se svensk skog på alla konstgräsplaner i världen framöver. Tack så jättemycket för mig.